God morgon och varmt välkomna till IFNs och Lärarnas Riksförbunds policyseminarium Kunskapskrisen i skolan. Hur vänder vi den nedåtgående trenden? Jag heter Eva Malmörström och är kommunikationschef på IFN och även dagens moderator. Den svenska skolan är i kris och sviktande skolresultat och bristande likvärdighet är de stora problemen. Det finns naturligtvis flera olika förklaringar till varför det ser ut som det gör. Under det här seminariet kommer vi att utgå från en alldeles nyutgiven bok. Dumbing Down, The Crisis of Quality and Equity in Once Great School System and How to Reverse the Trend av Magnus Henriksson och Johan Wenström. Den är utgiven av förlaget Palgrave Macmillan och finns förutom som fysisk bok också att gratis ladda ner i en så kallad open access-version. Det är som sagt IFN-forskarna Magnus Henriksson och Johan Wenström som skrivit boken och där beskriver de hur den svenska skolans problematik har uppstått som en följd av en bristande kunskapssyn i kombination med en illa genomförd marknadsutsättning av skolan. Men de visar också hur trenden kan vändas och vilka reformer som skulle krävas för att nå ett bättre resultat. Johan Wenström kommer att presentera boken idag och Magnus Henriksson kommer att ingå i den panel som ska diskutera dess innehåll. Med arrangör idag är som sagt Lärarnas Riksförbund och därifrån kommer deras ordförande Åsa Fahlén. Hon kommer att ge en presentation kring hur utvecklingen av svensk skola ser ut ur ett lärarperspektiv. Efter Johan och Åsans presentationer kommer vi ha ett panelsamtal där bokens andra författare Magnus Henriksson medverkar tillsammans med Åsa Fahlén och med Marie Nilsson, ordförande för IF Metall, Lars Hjälmered, utbildningspolitisk talesperson för Moderaterna, Ann-Marie Pålsson, nationalekonom som nyligen utrett aktiebolagsformen i skolverksamhet åt just Lärarnas Riksförbund. Men det har nu blivit hög tid att kalla upp Johan Wenström på scen. Filosofie doktor i statsvetenskap och forskare vid IFN, tillika en av bokens författare. Varsågod Johan. Tack så mycket. Hörs jag bra? Mm. Ja, korrekt. Ja, jag är som sagt Johan Wenström, medförfattare till Dumbing Down som lanseras officiellt först idag, men den har funnits tillgänglig i Open Access några veckor och har redan haft 20 000 nedladdningar, vilket vi är väldigt glada för. Bokens titel kan översättas till fördumningen eller den stora fördumningen, vilket kanske kan låta hårdraget, men den speglar verkliga förändringar i den svenska skolan. Och vi tänker då inte framförallt på det stora fallet i akademiska kunskaper bland elever sedan mitten av 90-talet, utan främst på hur systemet av både socialdemokratiska och moderatledda regeringar under efterkrigstiden har utformats på ett oerhört tanklöst sätt, vilket har skapat enormt skadliga incitament för alla inblandade aktörer och gjort att skolan inte kan uppfylla sitt kunskapsförmedlande uppdrag och fungerar dåligt i en konkurrensutsatt miljö. Men det finns en närmast kostnadsfri lösning på detta som vi presenterar i vår bok. För en gångs skull kan man faktiskt tala om en gratis lunch i Milton Friedmans mening. Och jag ska komma tillbaka till vad den lösningen är. Att återupprätta skolan som en kunskapsförmedlande institution är en ödesfråga för Sverige. Vi blev ett rikt land under andra hälften av 1800-talet genom att vi hade en utbredd läskunnighet och ett för sin tid sofistikerat skolsystem. Men om vi inte har en kvalificerad arbetskraft med ett högt humankapital, då kommer vi inte kunna behålla vårt välstånd och det välfärdssamhälle som vi har byggt upp. Vi kommer inte heller att kunna stoppa utslagningen från arbetsmarknaden om människor inte utbildas i de kunskaper och förmågor som behövs även i de enklaste jobben. Och vi kommer inte kunna föra vidare den svenska och västerländska kulturen
om vi inte har en skola som förmedlar de kunskaper och etiska koncept som den kulturen bygger på till nya generationer. Till sist behöver Sverige och väst en kunskapsskola för att politiskt, ekonomiskt och militärt kunna konkurrera med Kina och andra hel- och halvdiktaturer. Som har hållit fast vid det kunskapsmål för skolan som vi har övergivit. Jag skulle säga att det är minst sagt olycksbådande för västerlandets framtid att Kina i den senaste PISA-undersökningen var etta i alla delar. För Sveriges del så är det en akut fråga att återupprätta skolan som en kunskapsförmedlande institution med tanke på den stora tillströmningen av lågutbildade invandrare som vi har haft de senaste åren. Vars barn mycket väl skulle kunna integreras i den svenska skolan, men inte under den nuvarande pedagogiska inriktningen som vi ska tala mer om. Det här är bara ett axplock av alla de tecken som finns på att svenska elever sedan slutet av 90-talet har fått kraftigt försämrade kunskaper och förmågor enligt internationella undersökningar som PISA och TIMSS. Det här förfallet gäller över hela linjen prestationsmässigt. De svagaste eleverna släpar förstås efter mest. Men med en bättre presterande svenska elever jämförelsevis svaga. Bara några få procent presterar till exempel på avancerad matematisk nivå, vilket är särskilt allvarligt för välståndsutvecklingen i Sverige. Det är också värt att nämna att elevers socioekonomiska bakgrund har större betydelse för deras kunskapsnivå i Sverige än i andra länder. Det vill säga, det spelar stor roll vilken familj du föds i. Och den svenska skolans kompensatoriska och utjämnande uppdrag har misslyckats fullständigt. Men kan vi inte trösta oss med att svenska elever åtminstone är mer kreativa? Nej, de presterar lågt även på den fronten. Eftersom kunskaper och förmågor som kreativitet och problemlösning är intimt förbundna med varandra. Här ser vi då kunskapsfallet i PISA sedan 90-talet. Men vi kan också lägga märke till något annat märkligt i den här figuren. Nämligen att det genomsnittliga meritvärdet i nionde klass, alltså betygen, har stigit dramatiskt under samma period. Den här figuren den sträcker sig fram till 2012 när vi bytte betygssystem. Och den senare utvecklingen är inte helt jämförbar, men det är värt att notera att våren 2019 uppvisades det högsta meritvärdet för alla elever sedan våren 1998. Trots att kunskaperna inte har förbättrats på ett motsvarande sätt i internationella undersökningar och trots att allt fler elever är födda utomlands. Meritvärdet steg sedan ytterligare under 2020 och 2021 när vi inte hade några nationella prov på grund av pandemin. Nationella prov som trots allt har en viss hämmande effekt på betyg, men de var avskaffade under den perioden. Så att allt talar för att den här betygsinflationen som vi har sett sedan mitten, eller under hela 2000-talet har fortsatt under det nya betygssystemet. Och den här betygsinflationen den leder oss in på andra problem i den svenska skolan förutom kunskapsfallet. I boken talar vi om en djupare sjuka i skolsystemet som tar sig uttryck i olika symptomklasser. Den första symptomklassen rör eleverna. Vi har betygsinflation. Men vi har också svaga demokratiska impulser hos elever och ett dåligt kritiskt tänkande. Trots att den moderna skolan kom på plats för att producera demokratiska och kritiskt tänkande individ. Men många svenska elever är till exempel beredda att sälja sin röst och föredrar en teknokrati framför en parlamentarisk demokrati. Och man kan inte heller skilja mellan sakliga nyheter och politisk propaganda. Det finns också problem med våld och oordning i skolor. Sverige ligger över den genomsnittliga nivån för skolk och sen ankomst i hela OECD. Våld mot lärare har ökat kraftigt under hela 2000-talet. Elever präglas i högre utsträckning av psykisk ohälsa, oro, depression. Men också en mer allmän känsla av misslyckande. Trots att man upplever att man arbetar väldigt hårt i skolan så lyckas man inte, man förbättras inte, man kan inte lösa uppgifterna. ADHD-diagnoser har också ökat kraftfullt. Det finns kommuner där 13% av pojkarna medicineras för ADHD. Den andra symptomklassen rör lärarna. Trots att lärare har ganska höga löner i Sverige
Och trots att både kommuner och staten har genomfört olika lönesatsningar på lärare så är tillfredsställelsen bland lärare väldigt låg. För några år sedan gjordes en undersökning som visar att bara 5% av svenska lärare anser att läraryrket har hög status. Och bara hälften skulle välja om sitt yrke. Många lämnar också yrket och många fullföljer inte heller lärarutbildningen. Trots att vi antar 13 000 nya lärare varje år så är ämnesbehöriga lärare ett bristyrke i Sverige. Vi är naturligtvis inte ensamma om att uppmärksamma de här problemen i skolan. Just nu pågår en intensiv skoldebatt där det förs fram olika förslag på hur man kan komma till rätta med problemen. Till exempel fasa ut AB-skolor. Men vi menar att man hela tiden missar det stora problemet. Nämligen att det är något fel med den mest grundläggande styrande institutionen i skolsystemet. Kunskapssynen. Vi ställer lite schematiskt två kunskapssyner mot varandra. För det första den klassiska synen som har varit rådande i västvärlden från ungefär åtminstone mitten av 1800-talet fram till 1945. Som går ut på att kunskap och sanning existerar och bygger på systematiskt framtagna, kontrollerbara fakta. Att förmågor som kritiskt tänkande, problemlösning förutsätter faktakunskaper. Att direktundervisning från lärare till elev är det mest naturliga sättet för barn att lära sig någonting. Eftersom det är så vi har utvecklats evolutionärt. Den här kunskapssynen gör också skillnad på biologiskt primära och biologiskt sekundära kunskaper. Biologiskt primära kunskaper, det lär man sig spontant som att krypa och gå. Men man lär sig inte avancerad matematik på ett spontant sätt. För det krävs lärare. Enligt den klassiska kunskapssynen är kunskap också ett gemensamt arv som måste traderas mellan generationerna. Och kunskap innefattar här också olika etiska koncept som man behöver för att kunna leva ett gott liv. Utan de här kunskaperna och koncepten så blir man en outsider i sitt eget samhälle. Den andra, eller implikationerna också för undervisningen av den klassiska kunskapssynen, det är att läraren står i centrum, att man har en detaljerad och allsidig läroplan eftersom så många förmågor bygger på att man har ämneskunskaper. Och läroplanen måste också följa varje ämnes logik och interna hierarki av kunskaper. Betyg anses viktigt för att kunna mäta vad elever faktiskt lär sig. Den andra kunskapssynen som har blivit spridd i väst under efterkrigstiden men som fortfarande upprätthålls i till exempel Kina är den postmoderna och socialkonstruktivistiska kunskapssynen. Den går ut på att kunskap inte alls är någonting fast och mätbart utan tvärtom någonting flytande och subjektivt som till och med kan dölja olika gruppers maktanspråk. Och eftersom det inte finns någon kunskap som är fast, då blir ju förmågor mycket viktigare. Att kunna ifrågasätta det som kallas för kunskap, att kunna dekonstruera och tänka kritiskt kring detta. Och implikationerna för detta för undervisningen, det är att elever själv ska upptäcka vad som är relevant för dem att lära sig och ta ansvar för att planera sin egen undervisning. Och eftersom kunskap är subjektivt så erkänner man inte heller den hierarki av kunskaper som utkristalliserat sig inom olika ämnen. Eller gränser mellan ämnen. Allt kan blandas och detaljerade och ämnesmässigt avgränsade läroplaner saknar legitimitet. Beroende på vilken kunskapssyn som institutionaliseras så får man väldigt olika utfall i olika dimensioner av skolsystemet. Till exempel arbetsvillkoren för lärare. Och man får också olika incitament för skolsystemets aktörer. Så att det här är helt centralt för hur ett skolsystem fungerar i Sverige och i andra länder. Nu pratar vi, viktigt att notera att vi pratar om grundskola och gymnasium. Postmoderna synsätt kan vara oerhört teoretiskt fruktbara på högre nivå. Men enligt oss har de ingen plats i grundskolan. Man kan inte samtidigt lära sig någonting och avslöja eller dekonstruera någonting. Man måste börja med grundläggande kunskaper. Sen kan man exponera elever för den här typen av postmoderna, maktkritiska perspektiv. Men man kan inte göra allt på samma gång. Eller prioritera det ena framför det andra, som man gör i den svenska skolan. I Sverige har vi just gått från den ena kunskapssynen till den andra. Från den lärarledda pedagogiken till den elevstyrda pedagogiken.
Enhetsskolan som kom på plats i Sverige i början av 60-talet gick gradvis i postmodern riktning. Och det här legitimerades med att den gamla kunskapsinriktade skolan i Sverige var ungefär som i filmen Hets, som ni ser en ikonisk bild på här, med förtryckta elever och tyranniska lärare. Men enligt Ingmar Bergman som skrev den här filmen så var Hets avsett som propaganda mot alla skolformer. Men den fick med tiden en status som en slags dokumentär om hur det var i den gamla skolan. I själva verket så var det skolsystem vi hade före enhetsskolan under åren 1860-1960 en silverålder i svensk utbildningshistoria. Det fanns svagheter så vi kan inte kalla det för en guldålder, men det var ett för sin tid sofistikerat system som på vissa sätt visade större omsorg om eleverna än dagens skola. Man gick under den här tiden över från en mekanisk massundervisning som vi hade haft i det gamla fattig-Sverige till en mer individualiserad direktundervisning vars mål var att varje elev verkligen skulle tillägna sig kunskap. Och det här var en innovation från Tyskland och filosofen Johann Friedrich Herbert som menade att en lärarledd kunskapsrik undervisning förädlar individen moraliskt och utjämnar skillnader i uppväxtmiljön. Och den här tanken att kunskaper är viktigt för att leva ett gott liv, det genomsyrade hela skolsystemet i Sverige. Ett emblematiskt exempel på det är den här läseboken från folkskolan som innehåller olika små moraliserande berättelser om hur viktigt det är att lära sig någonting. Som innehåller till exempel en berättelse om hur en bondpojke går hela vägen från folkskola till disputation. Undervisningsstoffet i den här skolan presenterades logiskt i en viss tågordning i väldigt detaljerade läroplaner så att eleverna kunde bygga vidare på vad de redan lärt sig. Och det gamla skolsystemet, parallellsystemet, det var ingen klassskola för en liten privilegierad elit som det ofta hävdats. Över 40% gick vidare till den teoretiska realskolan i slutet av 50-talet. Systemet bångnade snarast under trycket från alla som ville läsa vidare. Men Socialdemokraterna ville ha ett annat skolsystem med en annan kunskapssyn. Under hela från 60-talet och framåt så har den klassiska kunskapssynen underminerats i en allt högre utsträckning. Den första läroplanen från 1962, där står det att skolan borde fungera efter normer som eleverna accepterar och regler som de själva är med om att utforma. I 1969 års läroplan tog utbildningsdepartementet mycket medvetet bort alla kunskapsladdade begrepp som bildning och undervisning från läroplanen. I den första borgerliga läroplanen, Lgr 80, så har man tagit ett tydligt och stort kliv mot en mer uttalad postmodern kunskapssyn. Här står det att åtskilliga läromedel har en besvärande ämnescentrering, brist på utblickar och hög abstraktionsnivå. Den välstrukturerade kunskapsmassa som finns samlad inom olika traditionella ämnen får aldrig vara en startpunkt för skolarbetet. Och man ska också utgå från elevens verklighetsbild som påstås vara annorlunda än den vuxnes verklighetsbild. I läroplansbetänkandet från 1992 som lade grunden för den moderata läroplanen 1994 så står det: kunskap är inte sann eller osann utan något som kan argumenteras för och prövas. Kunskap är diskuterbar. Och samma resonemang fick ett stort genomslag i den färdiga läroplanen som introducerades under den borgerliga regeringen 1994. I dagens läroplan, den nu gällande Lgr 11 som introducerades av en annan borgerlig regering, där står det att man ska ge eleven inblick i naturvetenskapens världsbild. Som om den kunde likställas med religioner eller politiska ideologier. Och man ska ge eleven möjlighet att ställa frågor om naturen och människan utifrån egna upplevelser och aktuella händelser. Egna upplevelser, det är ju ett gyllene tillfälle för den socioekonomiska bakgrunden att svepa in och sätta sin prägel på vad eleven faktiskt lär sig. Det är som sagt värt att notera att inte bara socialdemokratiska utan även borgerliga regeringar har bidragit till utvecklingen mot en postmodern och socialkonstruktivistisk kunskapssyn. Och det kan verka överraskande, men ett postmodernt synsätt gifter sig oerhört väl med borgerliga idéer om valfrihet och att varje elev ska göra sin egen utbildningsresa. För Moderaternas del så vill man också göra upp räkningen med vad man såg som en stelbent socialdemokratisk skolbyråkrati
Det var på något sätt sossigt att alla barn skulle lära sig samma saker i skolan i en gemensam sammanhållen läroplan. Parallellt med utvecklingen mot en postmodern kunskapssyn skedde en utveckling mot decentralisering och marknadisering i skolan. På bara några få år gick skolsystemet från ett av världens mest reglerade till sin totala motsats. Nästan över en natt decentraliserades Socialdemokraterna hela ansvaret för skolan ner till kommunerna, som ofta saknade kunnandet för att driva skolor. Samma veva försvann olika regleringar kring vem som kunde vara lärare. Och marknadsorienterade New Public Management-idéer om hur man styr anställda på arbetsplatsen kom in och fullbordade utvecklingen mot lärarnas proletarisering. Skolinspektionen avskaffades till förmån för Skolverket, som inte alls var intresserade av att övervaka kvaliteten i undervisningen. Och de här kommunaliseringsreformerna, de hade varit omöjliga om vi hade haft en klassisk kunskapssyn som hade kunnat balansera och hejda rent ekonomiska överväganden. Ovanpå detta kom sedan friskolereformen under den borgerliga regeringen 1991-1994, som öppnade hela producentsidan för vem som helst som ville starta en skola, även vinstdrivande företag. Och på kort tid kom AB-skolorna att helt dominera den här sektorn. Beatrice Ask, ni kanske ser här på bilden i den lanserande debattartikeln i Svenska Dagbladet, så utlovar Beatrice Ask hård kvalitetskontroll i friskolorna. Men förutsättningarna för detta hade ju redan avskaffats. Och som ett led i friskolereformen och även den allmänna borgerliga misstänksamheten mot skolbyråkrati infördes för det första en betygsreform som tog bort alla säkerhetsspärrar mot betygsinflation och gav hela ansvaret för betygssättning till den enskilda läraren. Och för andra en ny läroplan, 1994 års läroplan, som i praktiken var tom på innehåll, både vad gällde undervisningsstoff och betygskriterier för att utvärdera om eleven tillägnat sig några kunskaper. Och det här det skulle underlätta för både kommunala och fristående skolor att profilera sig på den nya skolmarknaden, ansåg den borgerliga regeringen. Så det var både, kan man säga, ett bejakande av postmodernism och nyliberala idéer som ledde fram till 1994 års läroplan. Och inte överraskande fann opportunistiska friskolor att det var lätt att börja erbjuda glädjebetyg för att locka elever. Och såväl sektorns idealister som kommunala skolor hade inget annat val än att följa efter. Det var logiskt och rationellt med tanke på hur systemet hade utformats. Och elever och föräldrar fann att det nu också var möjligt att förhandla sig till höga betyg. Den nuvarande läroplanen infördes som sagt 2011 av alliansregeringen och skulle vara ett korrektiv till 1994 års läroplan. Den skulle innehålla mer kunskap. Och den är mycket riktigt betydligt mer omfattande och ser ut att vara väldigt detaljerad i sitt innehåll och sina betygskriterier. Men så är det inte om man läser noggrant. Den är precis lika präglad av den postmoderna kunskapssynen som sin föregångare. Den är bara lite längre. Vad som ser ut som detaljerade betygskriterier i praktiken är helt godtyckliga. Man kan bara ta ett exempel här från betyg E, det lägsta godkända betyget i idrott. Eleven kan delta i lekar, spel och idrotter som innefattar komplexa rörelser i olika miljöer och varierar och anpassar sina rörelser till viss del till aktiviteten och sammanhanget. I danser och rörelser och träningsprogram till musik anpassar eleven till viss del sina rörelser till takt, rytm och sammanhang. Hur och med vilken legitimitet ska läraren avgöra om eleven rör sin kropp till viss del, eller mycket väl, till takt, rytm och sammanhang. Och det här betygskriteriet för idrott är emblematiskt för hur det ser ut i alla ämnen. Fast då handlar det om att man ska diskutera till viss del, mycket väl och så vidare. Det här är helt godtyckligt och omöjligt att utvärdera på ett seriöst sätt. Sen kan man också notera att de här betygskriterierna är oerhört avancerade. Att man ska föra väl underbyggda resonemang om svenska språkets historia, ursprung och särdrag och jämföra med andra nordiska språk. Det är också emblematiskt för den postmoderna kunskapssynen som inte erkänner några gränser eller hierarkier. Allt kan blandas, även olika utbildningsnivåer, grundskola och universitet, eftersom kunskap ändå är subjektivt. Så att enligt vår uppfattning så är det en sorts ohelig allians av en postmodern kunskapssyn och en mycket långtgående marknadsliberalism som har producerat krisen i svensk skola. De här två trenderna har tillsammans skapat en perfekt storm. Om det inte finns någon objektiv sanning och själva processen hur elever lär sig är viktigare än resultatet, alltså vad elever lär sig,
Ja, då är det inte konstigt att lärares status och arbetsvillkor försämras. Lärare är inte viktiga eftersom de inte har något att erbjuda eleverna. Det är också logiskt att läroplan och betygssystem inte fungerar som styrinstrument för skolkonkurrensen. Och det är lika logiskt att skolor utnyttjar det här. Det är även troligt att elever känner sig frustrerade och oroliga, missanpassade i skolan när de får ta ett ansvar för sina egna studier som de inte är kognitivt mogna för. Och när de inte får tillräcklig ledning av lärare. Och dessutom måste ägna sig åt att förhandla till sig höga betyg enligt otydliga betygskriterier. Snarare än att koncentrera sig på att lära sig något på riktigt. Man kan säga att vi har förverkligat varningen i 1955 års läroplan för folkskolan. Ingenting kan vara mer ägnat åt att framkalla misströsten och leda vid arbetet än en daglig erfarenhet av egen oförmåga. Precis detta som många elever upplever i svenska skolan idag. En daglig erfarenhet av egen oförmåga. Även andra negativa utfall i elevgruppen som vi varit inne på blir helt logiska under den postmoderna kunskapssynen förenat med marknadisering. Och här har vi sammanfattat den postmoderna kunskapssynens negativa följder för läraryrket. Om det inte finns någon objektiv sanning, ja, då blir ju krav och undervisningsinnehåll helt godtyckliga. Saknar legitimitet. Man ska ägna sig åt att blottlägga makt via kritiskt tänkande i skolan. Samtidigt har ju läraren makt och måste på så sätt be om ursäkt för sin yrkesroll. Ändå sätta betyg på eleven. Ja, då blir det ju oattraktivt att vara lärare. Bara för att förtydliga så är konkurrens och skolval inte kompatibelt med den rådande kunskapssynen. Om vi däremot institutionaliserar den klassiska kunskapssynen skulle det enkelt gå att styra skolor mot att konkurrera i rätt dimensioner. Det vill säga tävla i att förmedla kunskaper snarare än att erbjuda så höga betyg som möjligt. Och på samma sätt skulle läraryrket och skolresultaten snabbt och kraftfullt förbättras i Sverige. Till sist då. Om Sverige nu har följt en postmodern och socialkonstruktivistisk kunskapssyn under större delen av efterkrigstiden, varför föll kunskaperna först på 90-talet? Därför att den nya kunskapssynen mognade fram långsamt och en gammal stam av lärare höll emot. Först i början av 90-talet hade de lärarna försvunnit ur skolsystemet, pensionerats och givit plats åt en ny generation lärare som tränats i den nya kunskapssynen. Samtidigt avreglerades och konkurrensutsattes systemet, vilket gavs alla skolor ekonomiska incitament att bejaka den nya kunskapssynen. Nu menar vi behövs en återgång till den klassiska kunskapssynen, ett paradigmskifte i stil med det som har genomförts i till exempel Tyskland och Portugal, där resultaten snabbt har vänt uppåt igen. Och det här är i princip kostnadsfritt, som jag sa inledningsvis. I höst så införs en ny läroplan. Enligt Anna Ekström skulle den vara ett korrektiv till 2011 års läroplan, som i sin tur skulle vara ett korrektiv till 1994 års läroplan. Dessvärre bygger den också vidare på den postmoderna kunskapssynen. Som professor emeritus i historia Hans Albin Larsson har visat, så tar man till exempel i praktiken bort namngeografin och även den traditionella undervisningen i historia till förmån för dekonstruerande diskussioner om hur man kan betrakta historia och använda den i politiska syften. Halvhjärtade reformer av det här slaget kommer inte att hjälpa eftersom den postmoderna socialkonstruktivistiska kunskapssynen som den senaste läroplansreformen visar är så ingrodd i systemet. Nu behövs ett Alexanderhugg. Tack så mycket. Johan Wenström, vi har precis hört dig förklara hur skolans problem då består av ett kraftigt kunskapsfall. Och hur eleverna drabbas av både utbredd betygsinflation och en ökning av psykisk ohälsa och känslor av misslyckande. Hur lärarkåren drabbas när 10% lämnar yrket varje år och att läraryrket är ett bristyrke. Men också hur kunskapssynen, kommunaliseringen och friskolereformen påverkade varandra. Och det som krävs enligt dig och Magnus Henriksson, det är som du sa ett paradigmskifte i synen på kunskaper. Och innan vi fördjupar oss mer i detta och innan vi också hör Åsa Fahlén tala om lärarnas syn på skolutvecklingen så vill jag se om ni i publiken har några frågor till Johan efter hans presentation. Ja, vänta lite så ska du få en mikrofon där om du fortsätter hålla upp handen.
här egentligen? Är den påslagen? Den ska vara påslagen, men det låter inte riktigt så. Det låter inte, det hörs. Nu jo, det hörs du. Ja, nu hörs jag. Nu upprepade du precis den här saken jag retade mig på, nämligen de här 10% som slutar. Det är inte sant. Därför att den bygger på en analys av yrkesdata och lönedata. Vilket innebär att man fångar väldigt, väldigt stor andel av de som är obehöriga och går ut ur skolan. De som är verkligen lärare har inte 10% bortfall. Utan problemet med den där datan är att den bygger på även obehöriga. Och då får du helt annat, eftersom obehöriga faktiskt inte ska vara kvar i skolan så länge. Mm. Det är ju liksom så lagstiftningen ser ut. Så försvinner de väldigt mycket snabbare än alla andra. Så den där siffran är ju faktiskt galen. Och om den vore sann så skulle också extremt så skulle vi se väldigt, väldigt mycket större andel lärare som jobbade i andra yrken än vad de gör idag. Och den andelen har snarare minskat än ökat under de senaste 10 åren. Samtidigt har ju elevkullarna vuxit något extremt, vilket gör att andelen behöriga lärare naturligtvis minskar eftersom lärarkåren inte växer i samma utsträckning. Så det finns liksom, det finns ett analysproblem där som beror på dålig grunddata snarare än något annat. Någon reflektion? Ja, jag skulle säga att det är ett väletablerat faktum, och det brukar lyftas fram inte minst av Lärarnas Riksförbund, att det är många som lämnar yrket. Så det finner jag vara ett okontroversiellt faktum att det är på det sättet. Vi hade fler frågor här. Två frågor till. Ja, där. Mm-hmm. Ja. Ja. Mina barn har gått i USA i grundskola. Och där hade de en syn på att upp till 4:e klass så skulle man lära sig att läsa. Och efter 4:e klass så skulle man använda läsningen för att lära sig andra saker. Så det var väldigt viktigt att i 4:e klass så skulle alla kunna läsa på en bra nivå. För sedan så byggde resten av läroplanen på att de kunde läsa och använda läsningen för att lära sig andra saker. Så jag undrar om det är någonting som ni kommer prata om här. Mm. Jo, vi pratar om läsförmåga i boken faktiskt. Och intressant nog så är även läsförmåga och läsförståelse någonting som är intimt förknippat med att man har kunskaper. Det är en så kallad läsförmåga, läsförståelse. Det är faktiskt vad som kallas en domänspecifik förmåga. Och det gäller faktiskt barn som vuxna. Att om man inte kan någonting om det som man ska läsa en text om, ja, då blir texten obegriplig helt enkelt. Och det här har faktiskt visat sig i experiment där elever som har ansetts vara väldigt dåliga läsare plötsligt blir bra läsare, bättre än andra elever, bättre än de så kallade duktiga läsarna, när de får läsa en text om någonting som de är intresserade av och kan någonting om. Då är de plötsligt bäst på att läsa. Så man kan inte dela upp det på det sättet. Och det är nog snarare en brist i vårt skolsystem att vi ofta gör på det sättet. Att man tror att det är en global generisk kunskap att läsa, men så är det inte. Och det förstår alla vuxna också om man tänker logiskt kring detta. Att det kan vara helt obegripligt att läsa en teknisk instruktionsmanual om man inte vet någonting helt enkelt. Men man förstår precis när man läser en essä om någonting som man är intresserad av. För att ta ett exempel. Vi har fler frågor. Hej Johan, Kristoffer Lagerqvist från Oxford Uppsala. Jag har två korta frågor. Först tack för en utmärkt presentation och tack för att ni samlar upp kunskapsläget. Det är precis vad vi behöver. Mm. Min första fråga handlar om, du berättade inledningsvis att det fanns lärare som stod emot på 60- och 70-talet. Frågan är, finns det lärare som står emot idag? Från 80 och framåt? Mm. För att er ingång här är ju uppifrån och ner. Mm. Att det kommer saker uppifrån som sen genomförs. Och min fråga blir då, finns det analyser underifrån också? Mm. På hur lärare säger, nej, men nu får det vara nog, nu måste vi få ordning på detta. Det är första frågan. Mm. Den andra frågan är, varför är det så komplicerat och problematiskt att införa centralrättade prov? Mm. I Oxford till exempel så skulle vi aldrig drömma om att betygsätta våra egna elever, inte heller rätta dem. Nej. Utan i Oxford jobbar man tillsammans med sina studenter, som det ju kallas på ett universitet, för att det ska gå så bra för dem både i proven men också i livet. Mm. Och man talar aldrig illa om dem och så här. Alltså det finns en hederskodex på något sätt. Men det är också lika självklart att
mina kollegor bedömer mina studenter, så att säga, inte tvärtom. Mm. Att man rättar sig, för det är som Magnus brukar säga, att det finns ett korruptivt inslag här. Men ja, varför är det så svårt att införa ett sånt här system i Sverige? Tack. Ja, anledningen till det är att vi har institutionaliserat en kunskapssyn som är emot betyg och är emot utvärdering av kunskap på alla sätt. Och det här tycker jag visar sig när olika regeringar, både Alliansen och socialdemokratiska regeringar, har försökt införa olika reformer som ska stärka kunskaperna i skolan de senaste åren. Varje gång man har gjort det så har det alltid funnits en liten säkerhetsventil som gör att man faktiskt inte alls behöver bry sig om de här reformerna. Och så att det skulle vara samma sak med centralt rättade prov om vi införde det idag, bara införde det i det system vi hade. Det skulle inte lösa någonting. Därför att det underliggande problemet, det strukturella problemet, finns kvar, skulle jag säga. Och det är den postmoderna kunskapssynen. Så det är där man måste börja. Och om man gör det, då kommer andra problem att lösa ut sig i skolsystemet. Och då kan det vara lämpligt att införa centralt rättade prov. Sen vad gäller lärare så är det fortfarande så att inriktningen på lärarutbildningen är starkt postmodern i Sverige. Men visst finns det ju enskilda lärare som delar en klassisk kunskapssyn. Och det har ju skett en liten förbättring av elevers kunskaper i Sverige de sista åren. Och det tycks enligt forskning bero på att skolor lokalt, vissa skolor har återgått till en mer traditionell undervisning. Så att det finns en sorts motrörelse, det gör det. Då har vi tid för den sista publikfråga för just den här gången innan vi välkomnar upp Åsa Fahlén på scen. Jag delar den syn som du har presenterat, men och precis det du nu i slutet sa här, är inte det stora problemet, att det svåra är inte att göra Alexanderhugget, men vem ska undervisa alla dessa barn i grundskola och gymnasium när ändå merparten av lärarna är fostrade i en helt annan tradition, saknar de djupa kunskaper i sina egna ämnen. Många har ju inte ens studerat de ämnen de undervisar i under så här, epoken från 1990 och framåt. Mm. Hur har ni tänkt att det ska kunna gå? Nej, visst, det skulle ta tid. Alltså, det skulle sannolikt ta ytterligare en generation lärare innan den nya läroplanen fick fullt genomslag. Samtidigt kan man väl lite vanvördigt säga att den nya generationen lärare ofta är liksom inte riktigt har utbildats faktiskt i samma professionella integritet som de gamla lärarna gjorde. Och möjligtvis är mer så att säga, lättstyrda om man skulle införa nya styrregler ovanifrån. Men visst, vi skulle det inte ske över en natt. Tack så mycket Johan till våra publik som har ställt frågor. Vi byter av Johan mot Åsa Fahlén. Välkommen upp. Tack så mycket. Och de här sista frågorna och debatten hade man gärna velat säga mycket om som lärare. Och jag kan väl börja med att säga att jag var färdigutbildad lärare 97 och började arbeta. Och jag känner ju igen mycket av det som ni har presenterat här nu ifrån boken. Det här med lärares proletarisering och lärarens roll. När jag kom ut så handlade det mycket om att man skulle coacha eleverna, man skulle glida runt i klassrummet och de skulle hitta sin egen kunskap. Och min egen roll var faktiskt lite otydlig. Men jag kan säga att ganska så snart så insåg jag att det här funkar ju inte. Utan jag var ju tvungen som lärare att ta ett betydligt större kommando över undervisningen än vad som egentligen förväntades av mig utifrån och uppifrån. Och nu gick inte jag en reguljär lärarutbildning, utan jag läste på universitetet och sen gick jag det här som heter PPU då, ett sånt där pedagogiskt år. Så jag kanske inte heller var lika färgad av lärarutbildningen, men för mig så blev det lite märkligt när jag kom ut. Så jag känner igen mycket av det som beskrivs. Men vi kan väl också säga att under senare tid så tycker jag att det har förts en mycket större debatt. Både kring det här som ni lyfter i boken, kunskapssynen. Också hur betygskriterier och bedömningssystemen, hur de ska vara uppbyggda och vad de ska vila på. Och debatten pågår. Och när man pratar om den här sista frågan om lärarkåren så tror jag vi måste vara medvetna om att läraryrket är ju, jag vet inte om det är Sveriges största yrke, men det är i alla fall väldigt, väldigt många individer som ingår. Och vi är väldigt olika.
Och oavsett egentligen vad man, vilken typ av utbildning man har, så är vi ändå olika. Vi hamnar ute på olika skolor som har olika traditioner, som styrs av 290 kommunala huvudmän och ett antal fristående huvudmän. Så det är också väldigt olika hur skolorna styrs ute. Och det präglar väldigt mycket av en lärares vardag idag. Möjligheten att utöva sitt yrke, vad det är som förväntas av en och så vidare. Tesen som ni för fram här angående kunskapssynen, det är ju jätteintressant att få ett forskarperspektiv på det här, och jag antar att forskarvärlden får fortsätta och titta på de här frågorna och se vad är det som hör ihop, vad är det som korrelerar med vad, vad har lett till vad och så vidare. Men om vi nu ändå ska gå in mitt perspektiv här ur ett lärarfackligt perspektiv, så finns det ju saker och ting som ändå både Sverige, landet som helhet och skolans huvudmän. Hur har man prioriterat? Det finns tre frågor som jag tänker lyfta fram här. Och det handlar om lärares behörighet och meriteringsregler. Det handlar om lärarnas fortbildning och antalet lektorer i skolan. Och slutligen så handlar det om undervisningstiden. Och när det just gäller undervisningstiden så finns det en väldigt tydlig koppling till lärares arbetsmiljö. Och då kan vi väl också komma in på det här med antalet lärare som slutar eller inte. Jag ska också säga att du nämnde Hans Albin Larsson. Vi hade ju ett seminarium alldeles nyligen med hans bok Nedföll skolan, där han pekar på en mängd saker och ting som man faktiskt har frånhänt sig styrningen av skolan ifrån statens sida. Det han för fram i sin bok är ju att staten hade ett tydligt uppdrag att hålla kvaliteten i skolan. Sen var det ett antal utförare som gjorde det här, men statens roll var, det var att upprätthålla kvaliteten på de studenter som sen gick ut i skolsystemet för att kunna ha ett livaktigt samhälle. Det här har man nu successivt nedmonterat. Och nu ska jag byta bild själv här, nu ska vi se hur det går. Om vi börjar med den första punkten här, lärares meritering, så handlar det helt enkelt om att som en följd av kommunaliseringen, som ni också såg här på föredragningen, så tog man ju egentligen bort alla de här regleringarna när det gäller behörighet och meriteringsregler, både för lärare och för rektorer. Tidigare så var det så, sökte man en tjänst, då fanns det ganska väl stipulerat vad det var som krävdes och vem som fick tjänsten av vilken anledning. Och det handlade helt enkelt om en meriteringsnivån avgjorde. Det här avskaffades ju helt och hållet. Och syftet var ju då att öka flexibiliteten ute. Och den här flexibiliteten fanns ju också när friskolorna infördes i svensk skola. Så var det inte heller samma regler för dem att faktiskt anställa behöriga lärare. Och det här ser vi ju idag en eftersläpning i. Ännu idag så är andelen legitimerade lärare generellt sett lägre inom friskolesektorn. Och det är någonting som har hängt med. Men jag tycker också att man borde kunnat åtgärda det. Men man släppte just det här med meriteringsgraden. Och när man införde lärarlegitimationen 2011 var det väl, så var ju det ett sätt att tydliggöra den här bristen på behöriga lärare. Och de här siffrorna som ni ser här, det här är ju andelen med pedagogisk högskoleexamen. Så det här är ju någon slags maxtal för hur många som de facto skulle kunna vara behöriga för rätt årskurser och rätt ämnen. Men till detta så ska man också veta att väldigt många lärare tvingas av olika anledningar, om det är för att få en anställning eller av huvudmännen, att undervisa i ämnen eller i årskurser som man faktiskt inte är behörig i. Och när legitimationen infördes så gjordes det tyvärr på det sättet att bara för att man har en lärarlegitimation så får man egentligen ansvara för undervisning och sätta betyg i vilka ämnen och årskurser som helst. Och jag brukar exemplifiera, nu känner ju inte ni mig, men jag är lärare, ämneslärare i historia och samhällskunskap. Jag får lov att sätta betyg i franska. Jag kan säga att det skulle ni inte vilja att jag gjorde, men det får jag. Så här är någonting som man definitivt skulle behöva ta tag i för att öka, naturligtvis
framförallt för elevernas skull. De har rätt till att ha en lärare som har behörighet för rätt ämnen och rätt årskurser. Men också för lärare själva, den yrkesstoltheten. Jag är inte bara lärare, någon slags allmän arbetare. Jag är faktiskt specialist på mina ämnen och mina årskurser. Och så länge man inte lyfter fram det och tar tillvara på det, då har vi svårt att komma åt läraryrkets status. Och gå en lång akademisk utbildning utan att det faktiskt värderas och tas tillvara när man kommer ut, det är totalt kontraproduktivt. Om vi då går till nästa steg som man då faktiskt också har släppt ifrån, det handlar om lärares fortbildning. Vi vet att fortbildningen för lärare, framförallt när det gäller ämnesfortbildningen, är otroligt eftersatt. I det kommunala avtalet på lärarsidan så stipuleras att det ska vara 104 timmar per år som lärare har rätt till fortbildning. Det finns ingen liknande siffra på i de privata avtalen. Men det vi ser när vi frågar lärarna, så får man ut knappt hälften av den här tiden i kommunal sektor. Och i privat sektor så är det ännu sämre. Och då har vi en av de få siffror som vi har i det kommunala avtalet är just de här 104. Och inte ens det får lärarna. Så det är klart att hur ser man egentligen på vikten av att ha kompetenta lärare som får kontinuerlig påfyllning i både sina ämnen men också naturligtvis i andra saker och ting som sker runt om i samhället som påverkar lärarnas möjligheter att undervisa på ett bra sätt. Vi vet också, vi sa ju det, att man tog ju bort den här regleringen av behörighet och meritering. Och tidigare så kunde man ju studera med så kallade B-avdraget, det var före min tid så jag vågar inte ge mig in teknikaliteterna. Men det var ju ett sätt, ganska ekonomiskt fördelaktigt, att faktiskt fortbilda sig, vidareutbilda sig, läsa ännu mer. Det var alltså ett sätt att ekonomiskt se till att man uppmanade folk att faktiskt göra det, man gjorde det möjligt. Det här finns inte längre. Och i samband med kommunaliseringen så gick man då över till det här mer, man lämnade det individuella och övergick till någonting som är mer kollektivt. Och då såg vi att den här fortbildningen sjönk. Andelen lektorer i svensk skola. 1998 så fanns det på gymnasieskolan i Sverige 955 lektorer. Och det motsvarar 327 elever per lektor. Och fram till år 2014 hade de här minskat med 88% ner till 110 lektorer. Det var alltså en dramatisk minskning. När man införde karriärtjänsterna i svensk skola, som var ett försök att få till förstelärare men också lektorer, så såg man att det, jag vet inte om det syns på kurvan, men det ökar något, men i väldigt liten utsträckning. Och min upplevelse och det jag hör ifrån våra medlemmar och ombud är ju att man faktiskt är lite rädd för så välutbildade personer som någon som har lissat eller doktorerat. Man vet inte hur man ska göra av dem. Och det tycker jag är väldigt konstigt med tanke på att vi pratar om en utbildningsinstitution. Men det här är någonting som naturligtvis också handlar om hur viktigt är kunskap och hur viktigt är det att lärare hela tiden ligger på topp. Den tredje aspekten som jag tänkte lyfta fram, det är undervisningstiden. Nu står jag här som representant för Lärarnas Riksförbund och tycker att det är ett alldeles fantastiskt förbund såklart. Men även vi har ju varit delaktiga naturligtvis att fatta dåliga beslut, säkert i tidens anda. Vi var med och förhandlade bort den så kallade USKen. Jag misstänker att några av er vet vad det är. Det var ett helt annat sätt att vara anställd på. Man hade sin undervisningsskyldighet. Man skulle undervisa de här lektionerna och se till att det fungerade. Det inbegrep naturligtvis att vara tvungen att prata med sina kollegor. Det inbegrep personalkonferenser och så vidare. Men det var undervisningen som var reglerad. När den förhandlades bort så är det faktiskt som så, då var tanken att den skulle varken öka eller minska, utan det skulle bara vara en större flexibilitet och man skulle få en lite mer fastare arbetstid. Men det som har hänt, det är ju att undervisningstiden successivt har ökat.
Idag är det dessutom väldigt otydligt hur mycket man undervisar. Vi har börjat att göra mätningar så vi kan följa det här. Men om du frågar en lärare ute så kan de möjligtvis säga, ja, kanske vet, titta på sitt schema hur många lektioner man har. Men man kan inte säga på ett år för en årskurs när jag ska undervisa den här årskursen. Hur mycket tid har jag till geografi? Hur mycket tid har jag till svenska? Hur ska jag lägga upp? Vad är det vi ska hinna med? Hur ska jag lägga upp det här för att man ska hinna med? Det vet man oftast inte idag. Och bara signalvärdet att man tar bort undervisningstiden. Undervisning var egentligen också något som man inte pratade om ett tag. Man fick inte säga undervisning. Utan det handlade om att eleverna skulle lära sig saker och ting. Lite oklart när men och av vem. Tack och lov så finns det forskning och det finns mycket forskning. Men det finns också forskning som visar att lärare faktiskt har en viss positiv inverkan på elevernas inlärning. Och det tycker jag känns tryggt. Men signalvärdet i att man faktiskt inte brydde sig om att reglera undervisningen, att man släppte det löst. Det handlar ju också om att själva undervisningen blev inte längre centrum i skolan. Utan det handlade om väldigt mycket annat. Det handlade mycket om det här att alla elever skulle komma till skolan. De skulle bli väl omhändertagna. Det handlade mycket mer om det här omhändertagarperspektivet. Och tro mig, jag har varit lärare i nästan 20 år. Det är otroligt viktigt hur eleverna mår. Eleverna måste ha sovit, de måste ha ätit frukost, de måste känna sig trygga både hemma och i skolan och med sin lärare. Annars fungerar inte min undervisning. Så det perspektivet är viktigt. Men det är jätteviktigt att det är för att undervisningen ska fungera. Undervisningen är skolans kärna. Och därför är det så viktigt för lärares arbetsmiljö att vi återtar fokuset på undervisning. Och vi vill gå emot att man återigen reglerar undervisningstiden. Man måste få veta hur mycket man ska undervisa så att man ska kunna lägga upp sin undervisning. Men också för att man till varje lektion ska kunna få tid till för- och efterarbete. Och tycker vi att undervisningstiden är styrmodligt behandlad så kan jag tala om att för- och efterarbetstiden är otroligt mycket mer styrmodligt behandlad. Det är ofta den tiden som slumpmässigt råkar bli över. Och jag är helt övertygad om att när ni går på möte eller har föreläsningar eller vad ni nu gör, så tror jag nog att ni förbereder er. Och att den tiden är ganska viktig. Och att ni efteråt funderar på hur gick det här när jag ska göra det nästa gång. Kan jag skruva på det lite grann? Behöver jag lyfta in någonting? Det verkar som att jag kanske låg lite på fel nivå för den här publiken jag hade framför mig. Men den tiden premieras inte av våra uppdragsgivare i skolan idag. Och det är någonting som har en direkt koppling till kvaliteten. Så att tyvärr så tycker jag nog faktiskt att det finns också rent i praktiken för lärare en signal om att man har sänkt ambitionsnivån för svensk skola. Och det är hög tid att vända den här trenden åt andra hållet. Och där tackar jag för mig. Undervisning är skolans kärna, säger du. Om jag ska summera så sa du också att det krävs bättre lärarutbildningar, större möjligheter till kompetensutveckling när man väl är verksam som lärare och en bestämning av lärarnas undervisningstid om skolans negativa utveckling ska vändas. Och just det här, hur vi vänder den här negativa utvecklingen, ska vi strax prata om i ett panelsamtal. Men jag vill först återigen vända mig till er i publiken och se om ni har några frågor riktade specifikt till Åsa Fahlén. Nej, inte just nu. Då ber vi istället vår panel att komma upp på scen medan jag stänger av denna PowerPoint-presentation. Vi har en panel som alltså består av Åsa Fahlén, Magnus Henriksson, Marie Nilsson, ordförande Metall, Ann-Marie Pålsson, docent i nationalekonomi och utredare av aktiebolagsformen i skolverksamhet och Lars Hjälmered, utbildningspolitisk talesperson för Moderaterna. Varsågoda.
Och så ska vi se om vi får till den här bilden eller om vi kan få hjälp med även detta tekniska idag. Så, där har vi den. Till att börja med så vill jag ju höra hur ni som står i panelen har, vad ni har för reflektioner kring Johan Wenströms och Åsa Falléns presentationer. Åsa, du har ju redan berättat om din syn på Magnus och Åsas bok. Men jag börjar med dig, Marie Nilsson. Vad gör du för reflektioner? Ja, mina reflektioner efter att ha tittat på boken, det handlar egentligen om två områden som jag med min, vad ska man säga, mina glasögon då, som naturligtvis berör industrin och industriarbetarnas möjligheter och svensk industris konkurrenskraft. Så vi har ju naturligtvis behov av en kompetent personal och vi behöver de unga, och de unga behöver ju också kunna ta de jobb som växer fram i industrin. Och om man då ser att det är bristande kunskaper i de här viktiga kärnämnena som matte, svenska, teknik och naturkunskap, då vi vet ju att de är viktiga för arbeten i industrin, och det är väl i och för sig inte bara industrin, utan det är ju viktiga kunskaper för de allra flesta jobb. Så det är klart att det för industrins konkurrenskraft och industrins kompetensförsörjning så är det här en väldigt oroande utveckling och situation vi har. Det är den första saken jag tänker på. Sen den andra delen som jag tänker på, det är den här minskade jämlikheten. Det är ju väldigt, väldigt allvarligt, och ur min position då som företräder en fackförening som har som en av de främsta sakerna vi arbetar för, det är en större jämlikhet på arbetsplatserna men också i samhället i stort. Då kan vi inte ha ett skolsystem som missgynnar dem som inte har föräldrar eller andra i sin närhet som kan stötta och hjälpa en med skolarbetet. Utan det är ju, eller har ju i alla fall varit uppfattningen, att skolans roll måste vara kompenserande här för att motverka det. Och det är klart att ska det fortsätta vara det, eller man ska återerövra det på något vis, så kräver ju det naturligtvis resurser, antar jag. Sen det sista jag skulle vilja säga där, som jag också ser, nu handlar det säkert inte bara om skolans misslyckande, utan det har säkert med andra saker i samhället att göra också, men skolan har ju misslyckats med att motverka de här könsstereotypa utbildningsvalen, och det är ju också både en jämlikhetsfråga och en jämställdhetsfråga som får konsekvenser för hela samhället. Så det är väl ett par av de reflektionerna jag har fått efter att ha tagit del av bokens innehåll. Ann-Marie Pålsson, hur kommenterar du boken? Jag tycker att det var ett begrepp som kom fram här ganska tydligt, och som jag själv noterade när jag tog fram den här utredningen tillsammans med Per Samuelsson. Och det är rättighetstänkandet. Svensk skola är idag baserad på ett rättighetstänkande. Eleverna har rättigheter, bara rättigheter. Den som tar sig för att läsa skolan kommer att finna paragraf efter paragraf där man fokuserar på elevens rättigheter. De är nästan gränslösa. Det finns en skyldighet, den kom på slutet, och det är skolplikten. Men inte ens gång den är en skyldighet eller en plikt, utan ganska snabbt i paragrafen därefter så har man överfört förälderns och elevens skyldighet till att det är kommunens skyldighet och så till att skolplikten uppfylls. Det är bara rättigheter. Det är inte bara rättigheter för eleverna, det är också nästan obegränsade rättigheter för friskolorna. Man har alltså baserat en lag på att eleven och den som vill starta en friskola ska ha alla rättigheter och väldigt få skyldigheter. Och det på något vis paras ihop med den kunskapssynen här som Johan tidigare gav uttryck för, att det flyter, utan det ska vara rätt till alltsammans. Och jag skulle kunna räkna upp några rättigheter som man kan få fram om man läser skollagen, så kommer ni bli ganska häpna över hur det faktiskt ser ut. Och nu medger jag att jag kanske är lite provocerande här, men det får ni tåla. Alltså skollagen, den säger det att vem som helst som har lust får starta en friskola.
förutsatt att man uppfyller de ganska lågt ställda kraven som Skolinspektionen tagit fram. Man har rätt att placera skolan var man vill. Man har rätt att ta emot så många elever man vill. Man har i princip rätt att ta emot vilka elever man vill. I praktiken blir det så. Man har rätt att när som helst avveckla skolan. Man har rätt att sälja skolan till vem som helst. Man har rätt att få betalt i förväg. Man har rätt att ta ut en obegränsad vinst. Man har rätt att slippa insyn. Omfattas ju inte av regler för offentlighetsinsynen. Man har rätt att slippa redovisning av hur pengarna används. Och det är många miljarder som går till friskolevärlden. Man har rätt att slippa en redovisning av vad man har gjort för någonting. Men just mot bakgrund av den här läroplanen där allting flyter så är det nästan omöjligt att utvärdera och göra en kvalitetsgranskning av vad som skett inom ram för den här skolan. Och sen som sagt när det gäller eleverna, förutom det att de har väldigt mycket rättigheter, så har de då rättigheter att välja skola, byta skola och stanna kvar i skolan. Vilket kan ställa till problem för vissa friskolor. Om man då skulle råka att få elever som är väldigt kan säga, störande och besvärliga i skolan, då finns ju trots allt sådana elever. Så kan ju en sådan elev eller sådana elever kan ju orsaka skolan i fråga väldigt stora kostnader. Men skolan kan inte bli av med de där eleverna. I praktiken. Så att där är den svenska skolan idag en institution full av rättigheter som då lärarna ska försöka leverera efter bästa förmåga. Och vi ska utveckla resonemang om marknadiseringen lite längre fram i den här paneldiskussionen. Men först vill jag fråga Lars Hjälmered, vad gör du för reflektioner kring Johan Wenström? Jag tycker att det var en intressant föredragning och klart tankeväckande bok och även tycker jag från Åsa Fahlén beskrivning av en del av lärarrollen just nu. Jag tycker man pekar på flera relevanta problem. Vi vet ju tydligt till exempel att vi har stora skillnader i Sverige mellan stad och land. Till exempel i boken tar man ju tydligt upp detta med pojkar och flickor. Något jag saknar där är ju möjligen det man kan kalla invandrare svenskar eller svenska språkets roll som jag tycker ju allt mer oroar mig personligen väldigt mycket. Tusentals barn som ju redan i 3-4 års åldern konstateras att man har inte språket, vokabulären för att klara varken skolan eller livet. Men det bekräftar ju snarast en allmän problembild med stora skillnader. Om man kommer tillbaka till huvudfrågan, har vi ett skolsystem som på olika sätt kan kompensera för detta? Och där tycker jag att i flera delar så är författarna på detta. Vi har ju pratat också om problemen med kunskapssynen. Jag hoppas vi kan komma tillbaka för en hel del av detta. Möjligen Johan Wenström får låta lite enkelt och säga här är den billiga lunchen eller gratis lunchen och så ändrar vi kunskapssynen. Jag tror att frågan om kultur blir väldigt viktig i detta. Jag tycker det är intressant i så här den bredare debatten här, om vi tar pojkar flickor till exempel, så är det ju en brist på pluggkultur helt enkelt. Vad är det som förväntas av dig som person och vad är det som uppmuntras i beteende? Jag tycker att vi har en bredare kulturdiskussion att ta om föräldrars ansvar och ta ansvar för sina barn och deras lärande, vad de gör i skolan, vad de gör utanför skolan. Hur kan vi allmänt få en bildningstradition åter? På olika sätt. Läsande till exempel. Jag tror vi alla kan förfäras över den förflackning som är, men hur kan vi få en bred ändå kultur som driver på läsande på olika sätt? Detta säger, det låter nästan självklart, men jag tror att vi kan prata om politiska reformer, det gör jag gärna. För så här, vi inspireras till ett exempel av vad Lärarnas Riksförbund är inne och tittar på hur man kan vidareutveckla lärarutbildningen. Bara en sån sak som att idag räcker det att ha betyget E, lägsta godkänt betyget, för att komma in på en lärarutbildning i det ämne du förväntas undervisa i. Det är ju fullständigt befängt. Alltså den typen av reformer pratar vi gärna om, men det jag tycker är utmanande sen, det är ju kulturförändringarna. Vad är det vi kan göra som nationella ledare i detta, det lokala ansvaret på en enskild skola etc. För det är ju den förändringen vi vill till också. Och där tänker jag, liksom, att ni, du och Johan kommer in lite med er bok. Hur förändringen också blir en följd av en förändrad kunskapssyn. Du och Johan skriver i boken att läroplan och betygssystem har inte designats som styrinstrument och att det finns en alltför hög grad av godtycke och för många tolkningsmöjligheter, både vad gäller hur man bedriver sin undervisning och hur man sedan betygssätter. Men hur vill ni att det ska se ut istället? Så vi kan väl börja med det Lars Hjelmer säger om kultur och ansvar och föräldrar och så här.
Varför är det en pluggkultur i Asien? Jo, därför att man vet vad det är man ska lära sig. Man har inte helt klart för sig att om jag lär mig matematik, de här sakerna, behärskar dem, då kommer det att gå bra för mig och min familj sannolikt också. Så man vet vad man ska göra. Men att bland unga pojkar så att säga få en pluggkultur när det är helt oklart vad man ska göra och varför, och man ser inget samband mellan det man förväntas göra i skolan och att det förbereder en för vuxenlivet. Jag vill bara säga hur mycket det här betyder. Det västerländska undret av utveckling som kommer igång sedan 1860-talet hade ju inte gjort det på det här sättet med mindre när man hade börjat undervisa systematiskt och bestämma vad det är som man faktiskt behöver lära sig för att få en grund för att sen som vuxen bygga det här komplexa samhället som vi har byggt. Och Japan före 1868 var ett medeltida samurajsamhälle. De inför det här 1904, så är de ett jämförbart nivå på teknologisk nivå med Ryssland som de besegrar i ett krig då, men också med västerlandet. Militaristiska Preussen är inom 30 år världsledande i ett antal industrier. Och Sverige blir världsledande, en av ledande också på 30-40 år med när vi väl inför den här typen av skola. Så slutsatsen är, hade vi haft 2011 års läroplan och kursplaner år 1890, då hade vi inte varit demokrati och vi hade varit Europas fattigaste land, givet att vi hade varit Albanien ungefär. Så att det visar ju också vilka är det som håller på att ta över världen med myrsteg. Att det är de länderna som bedriver undervisning på det sätt som Johan Wenström talar om. Så ni vill ha mer? Nej, med tydliga kurs- och läroplaner så man lär sig de basala sakerna. Sen kan man ha postmodernistisk analys och så vidare på högskolenivå. Och man kan ha lite sånt, men baserat på den nivån man befinner sig. Och inte tro att man kan lösa uppgifter som man kan komma hem med som säger magnetismens betydelse, världshistoriens utveckling eller liknande som en årskurs 8 kan komma hem med och ska skriva om. Och sen även om den har en pappa som är docent i fysik på KTH och pappan skriver det här, så kan det bli D-betyg i alla fall. Vad säger Åsa Fahlén? Nej, men jag håller ju med och om väldigt mycket som är sagt. Jag tror att det som jag tror man behöver att göra, det är ju att titta på att man behöver ha tydligare ramverk för saker och ting. Jag pratar ofta det här med detaljstyrning eller inte. Jag tror inte att någon egentligen önskar detaljstyrning i sitt yrke, men däremot en tydlighet vad det är som gäller. Och idag är det otydligt. Det är otydligt varför jag får den lön jag får. Det är otydligt om jag får någon fortbildning och i vad. Det är lite otydligt vad jag egentligen ska kräva av mina elever, för det är förhållande till vad skolledning säger och vad kommunen säger och så vidare. Så att jag skulle ju vilja, och jag tycker att det som jag i mitt anförande sa, att staten faktiskt har backat ifrån det här kravet som man hade tidigare på att upprätthålla en viss kvalitet. De har ju helt avhänt sig. Jag tror att vi behöver ta ett nationellt perspektiv kring kvaliteten i skolan. Sen kan det vara olika utförare, men att styra upp saker och ting, ha en fast undervisningstid, ha tydligare betygskriterier. Vi pratar om nationella prov här till exempel. Jag tror att det vore jättebra att man hade centralt rättade nationella prov utifrån. Och sen däremot skicka tillbaka dem. Och så sitter jag tillsammans med mina ämneskollegor och tittar på hur har den här utomstående bedömaren, hur har den bedömt, hur har mina elever presterat, för att jag ska kunna förbättra mig både i min undervisning, har jag missat någonting, men också i min bedömning. Hur ska man då tänka kring barn som kanske skriver det här provet på en riktigt dålig dag, när externa bedömare inte kan ta hänsyn till helhetsbilden? Mm. Ja, men och det finns ju exempel på system som har det, till exempel IB-systemet. Där är det ju så att läraren har en viss del att säga till om när det gäller betyget. Så det här kan man ju också naturligtvis titta på. Det behöver ju inte vara exakt precis det här provet. Och framför allt så är ju tanken i de diskussioner som finns nu att det mer ska vara på skolnivå. Just att skolor inte ska kunna få avvika för mycket. Men då måste vi också se till att de nationella proven faktiskt mäter kunskapsutvecklingen, vilket de ju inte gör idag.
Ann-Marie Pålsson, du vinkade. Ja, jag vinkade därför att jag är tvungen liksom gå tillbaka till min käpphäst och det här rättighetstänkandet. Alltså det är centralt i skollagen. Eleven har rätt att påverka utbildningen. Eleven och föräldrarna har rätt att påverka. Och jag undrar liksom vilken annan yrkesprofession ska man kunna liksom tolerera att kunden eller patienten eller vad det är för någonting ska berätta hur man ska genomföra en viss behandling. Och det är den här typen av ganska diffusa rättigheter eller tydliga rättigheter som skollagen vimlar av. Och jag menar nog att ska man komma till rätta med de problemen vi har i skolan då och få den kunskapssyn som bland annat bokens författare har beskrivit här, så måste man också ta itu med rättighetstänkandet. Och det har ju blivit ännu värre nu med barnkonventionen som blivit del av svensk lag. Och barnkonventionen dessutom har väl sin kansli i Skolverket, eller det Skolinspektionen, så att de är nära relaterade. Det är alltså en rågång man måste ha klart för sig, att en elev är en elev och därmed kan säga, inte kan göra anspråk på att befinna sig kunskapsmässigt på samma nivå som sin lärare. Och menar du då att man misstolkar barnkonventionen genom att ge dem större utrymme? Ja, alltså delvis, men barnen får ju en större vikt i barnkonventionen. Men jag tror ändå att i skolan så måste man vara klar över hur långt barnens rättighet ska ställa sig. Men lärare ska inte kunna gå och slå ett barn, det säger sig självt. Men var tydlig med gränssättningar, för jag tror det skulle underlätta för eleverna och för lärarna också. Marie Nilsson. Ja, jag skulle vilja säga några ord till om det här med kunskapssynen och så. Sen kanske inte jag är rätt person att tala om hur skolan ska ta sig an sitt pedagogiska uppdrag. Det är andra som kan det mycket bättre här. Men det är klart att om de svagaste inte får hjälp, då är det ju verkligen ett problem. Och jag tror att det är jätteviktigt att lärarna får rätt förutsättningar för att kunna göra sitt jobb. Vi från IF Metalls sida tillsammans med arbetsgivarna så är vi engagerade i gymnasie- och vuxenutbildning, och där har vi vi jobbar med två olika koncept, teknikcollege och motorbranschcollege, och där erbjuder vi en certifiering av utbildningarna, och då handlar det just om lärarna, att man måste få rätt förutsättningar för att göra sitt jobb, alltså att man får tid för planering, att man har företagskontakter och också kan jobba tillsammans i ett lag och så. Och även kompetensutveckling för lärarna är ju jätteviktigt. Men jag tänker att det här borde ju vara minst lika viktigt för grundskolan också, att se till att det kommer på plats eller finns. Ja, men jag tror att det du säger, Maria, att man får tid att förbereda sig och så vidare, det är ju absolut nödvändigt. Och om man ska ha en certifiering eller inte, det vill jag kanske inte ge mig in på. Men upplägget, att man faktiskt värdesätter den tiden, tror jag är jätteviktigt. Men jag vill koppla an till någonting annat som du sa tidigare, Maria, det här med svaga elever. Och det som också det här, om det är kunskapssyn eller om det är andra saker och ting i skolsystemet som gör, det vi ser är ju att det blir större och större skillnader mellan elevernas resultat. Vi har alltså ett skolsystem som glider isär. Och det är ju djupt bekymmersamt, inte bara för de elever som halkar efter, utan faktiskt för samhället i stort. Och du nämnde ju från industrins sida att man faktiskt har färre individer som potentiella arbetstagare i framtiden, för att de kunskaperna finns inte. En otydlighet i systemet drabbar alltid de som är svagast och som har sämst förutsättningar. Och skolan ska vara, så länge vi inte bestämmer någonting annat, så ska den vara kompensatorisk. Vi som lärare ska möta alla barn och elever oavsett var de kommer ifrån och vad de har med sig. Och jag håller ju med om att föräldrarnas uppdrag som föräldrar gentemot skolan är superviktiga. Men vi måste ju även kunna möta de eleverna som inte har det stödet. Såklart. Och jag vet att vi inte är oense om det, men jag menar, det måste liksom finnas. Och då tror jag att en tydlighet i uppdraget, det gynnar framför allt svaga elever. Lars Hjälmered. Nej, men det håller jag alldeles med om, för det är klart att alla föräldrar tar inte sitt ansvar. Men det hindrar ju inte att vi ändå ska driva vikten av ett föräldraansvar och en pluggkultur och sånt där. Men sen tror jag också man ska vara ärlig och säga så här, vi pratar viktiga långsiktiga förändringar. Sen finns ju kortsiktiga, du var inne lite på det tycker jag också, nämligen så här att
om vi går till många skolor idag så finns ju rena så här ordningsproblem. Många, jag menar, föräldrar kan vittna, barn vittnar om att det kan vara stökigt i klassrum. Man har svårt att koncentrera sig på lektionerna till exempel. Många föräldrar som har barn med diagnoser till exempel som slår sig blodiga i kontakten med skola och andra delar än kommun för att kunna få resurser, för att kunna få hjälp. Jag menar, många vet ju diskussioner som har varit till exempel om särskilda resursskolorna till exempel när det är de behov, barnen som har kanske de allra största behoven som ibland kämpar för att kunna få den typen av hjälp. Och det är klart att får inte du den hjälpen som förälder, som barn för att lösa detta i skolan eller en annan skolform, eller ja, ingen skolform, egen skolform är det inte, men så. Kan ju göra att det kan bli stökigt i klassrum på något sätt. Och det är klart, jag delar ju grundsynen som du har, att det är klart att ordning och reda och tydlighet är viktigt för alla och möjligt ännu tydligare för elever som inte har stödet hemifrån eller som behöver av särskilt stöd. Men här finns ju väldigt mycket, jag vill bara säga det, kring hela området med MPF, med elevhälsan, när man har flyttat ansvaret för elevhälsan från vården till lärare och rektorer. Där man liksom lägger över ett ansvar som jag tror är tveksamt, ärligt talat, rektorer fullt ut, lärare fullt ut kan ta. När det handlar både om medicinskt och psykisk hälsa för elever. Jag tycker det är en tveksam övergång när det egentligen snarare borde ta vårdens ansvar när det handlar om både medicinsk och psykisk utveckling i de behov som finns. Så om jag tolkar dig rätt så skulle ett konkret förslag från Moderaterna vara att vården får ta ett större ansvar? Lätt inländat i detta resonemang så handlar det för oss om att tydliggöra egentligen att vårdens ansvar för barns medicinska och psykiska utveckling och helt enkelt avlasta skolan och fokusera på huvuduppdraget är egentligen det vi söker efter. För det här innebär ju i praktiken den här ordningen att barn möter ju inte regelmässigt till exempel en skolläkare i skolan idag där man kan följa utvecklas du fysiskt och psykiskt det sättet som är, utan man säger att lärarna eller rektorn ska bedöma, anses det att du har rätt psykisk utveckling eller behov av stöd på olika sätt, att då kan du sätta in och så kanske du möter BUP som har långa köer och så är du i en föräldrasituation där du slår dig blodig på något sätt och inser jag får inte stödet och det kan vara elever som är hemmasittande och annat och så kommer skolan i kläm och så kommer kunskapsdraget i kläm. Men när det gäller just kunskapssynen, hur skulle du vilja beskriva Moderaternas kunskapssyn och vad konkret vill ni göra för att förändra kunskapssynen om ni vinner valet? Ja, det är alldeles tydligt att vi alla har ju en legacy i detta om vi lyssnar på föredragen här. Bättre att vara erkänd på något sätt. Jag menar så här, jag försöker titta mindre på att så här, piska och titta på det som har varit historia och snarare fundera vad är det vi kan göra framåt och då delar jag grundsynen att vi har rätt stora och allvarliga skillnader, pojkar, flickor, stad, land etc. och fundera vad är det vi kan göra åt det nu. Vi tittar på regeringens förändring av kurs och läroplan och tror att det inte kanske är tillräckligt och öppen för dialog om man kan tydliggöra på det sättet. I övrigt så delar vi ändå att vi behöver ha mer av faktakunskap för där verkar ju ändå de flesta vara ense om att det har varit för en mycket av en relativ syn, för mycket av så här progression eller det här med analys tidigt i årskurser som barn inte förbereder på. Det delar vi den grundsynen att en ändring behöver ske. Åsa Fahlén. Egentligen en fråga till Magnus och egentligen Johan också. Det här som jag lyfte in, regleringen av både undervisningstid, av meritering och av fortbildning. Skulle det kunna vara ett steg i att komma åt den här förändringen av kunskapssynen? För lite grann, alltså, vad är det som påverkar vad? Absolut. Självklart att, jag menar, att du kan vara idrottslärare och sätta betyg i franska eller så. När lagstiftaren säger att det är möjligt så har ju lagstiftaren sagt att ämneskunskaperna är oväsentliga. Man talar ju om det med den lag man har stiftat. När jag ändå har ordet rättigheter. Har man ju inga i praktiken om det inte är någon som är levererad på dina rättigheter. Okej, jag är skyldig. Men lärare, varför vill man inte vara lärare? Jo, därför att eleverna har en massa rättigheter som är orimliga. Men en rättighet saknar de inte. Den riktigt väsentliga rättigheten. Rätten att få chansen att skaffa sig precis de kunskaper och förmågor som de mest inflytelserika människorna i samhället har. Det kan du i princip bara göra om du redan har sådana föräldrar, för de kommer se till att du får det trots skolan. Och detta är det är den viktiga rättigheten. Och det är skolan och lärarna som vet vilka skyldigheter eleven måste ha för att som 19-åring sedan ha den förmågan och kunna göra detta. Och den rättigheten ska eleven ha. Men det innebär enormt många skyldigheter på vägen. Och det kommer att vara jättemånga som vill spela den lärarrollen att leverera 19-åringar som kan ta hand om sig själva och ta hand om vårt samhälle i framtiden. För då är det ett attraktivt jobb igen.
Vi ska gå vidare i den här paneldiskussionen och strax prata om marknadiseringen av skolan. Ni som var med här från början vet att vi började lite senare. Vi kommer också avsluta något senare. Men innan vi pratar om marknadiseringen undrar jag om någon här i publiken har frågor om kunskapssynen. Ja, Johan Wenström har en fråga. Jag har min mikrofon på mig. Mikrofon 6. Jo, jag hade bara en kort kommentar och en kort fråga. Apropå det du säger, Lars, om diagnoser, så tycker jag att det är inte alls säkert att det är så att säga ett eget stuprör, utan framväxten av diagnoser i den svenska skolan skulle jag säga är sannolikt intimt förknippat med kunskapssynen också. Alltså det är inte säkert att barn som har ADHD-diagnoser inte skulle klara sig utmärkt i en välstrukturerad arbetsmiljö, i ett klassrum. Och det är inte heller säkert att ADHD-diagnoserna faktiskt speglar verkliga sjukdomstillstånd, utan de kan användas för att på något sätt förklara en elevs beteende för att man vantrivs i en skola där man inte förstår vad man gör, helt enkelt. Så att det här kan inte, tycker jag, bara lämpas av till vården, utan det är inte förknippat med skolpolitiken. Sen har jag en fråga till Ann-Marie, bara kort. Vi hörde ju, Lars, du berättade om din syn på partiets historia. Skulle vara intressant att höra dig, Ann-Marie, som har varit riksdagsledamot för Moderaterna. Vad har du att säga om Moderaternas kunskapssyn historiskt och ställningstagande i friskolor? Vi bollar över den frågan till dig, Ann-Marie. Ska jag börja? Ja. Ja, jag ska ju vara artig. När jag läser skollagen som togs fram av regeringen Reinfeldt, och då var Jan Björklund skolminister, så jag nog säga det att om det var en kunskapssyn som hela regeringen står för, då finns det en förbättringspotential, om man uttrycker på det viset. Får jag bara säga till Johan att min poäng var inte att alla diagnoser ska lämnas över till vården, bara för att det var inte min poäng. Jag bara menar att så här var ett typexempel utifrån diskussionen att skolan ska göra så mycket mer än undervisning. Jag tycker att det har varit en felaktig förskjutning. Sen har du helt rätt i att man kan diskutera, är det kunskapsläget, är det där diagnosen som gör att du får ett stöd, eller vad är skälet till att det har ökat väldigt, väldigt mycket? Och det allra sista poängen jag försökte göra, det var att jag menar, gå och fråga vilken förälder eller elev som helst, så kommer ni få höra historien ändå om att du både hörselkåpor och hörlurar på i klassrummet för att du överhuvudtaget kunna koncentrera dig. Så det finns ju ett relevant samhällsproblem på något sätt ändå, det där klarar du att fokusera på undervisningen. Jag skulle kunna tillägga här, Johan, till den frågan. Jag upplevde under den tiden jag satt i riksdagen inte att man hade en seriös diskussion kring kunskapen, utan det var en fråga av mindre betydelse. Jag kan vara orättvis, jag satt inte i utbildningsutskottet, men i riksdagsgruppen som helhet upplevde jag inte att det fanns en sån diskussion. Vi har en sista publikfråga också. Det kommer mikrofon. Ni representerar ju, ni som är på scenen här nu, akademin, politiken, facket och yrkesutövningen. Och ni verkar ju ganska ensamma att skolan är inte på väg åt rätt håll. Och ni verkar inte ha speciellt stora åsiktsskillnader egentligen av det som har presenterats här. Kan ni identifiera varför det överhuvudtaget inte blir så som ni alla önskar? Vad är de enskilda viktigaste faktorerna ser ni var och en som det som är avgörande för att vi inte hamnar där som all kunskap visar att vi borde vara? Åsa Fallén? Jag tror att vi kommer, åtminstone med mitt perspektiv, så kommer vi komma in på det med nästa frågebatteri. Och bara säga att det här postmodernistiska kunskapssynen, ibland så används ju de här argumenten för att motivera ekonomiska neddragningar. Att till exempel att lärarna skulle konstruera sina egna läromedel, det var ju otroligt fint. Och också väldigt billigt. Vi ska gå vidare i panelsamtalet och det ska handla om marknadiseringen av skolan. Aktiebolagsformen är ju minst sagt omdebatterad just nu. Och Ann-Marie Pålsson, du har nyligen utrett frågan om aktiebolag ska få agera på skolans marknad eller inte. Och det här var en utredning som du gjorde fristående men åt Lärarnas Riksförbund. Du kom fram till att du vill inte se ett förbud mot aktiebolagen och inte heller ett vinstförbud, men däremot reella förändringen av regelverket. Vad är det du skulle vilja se istället och varför?
Ja, precis. Ja, nej. Den här frågan visar sig vara väldigt mycket mer mångfacetterad och svår än vad min medfattare och jag hade föreställt oss från början. Och problemen upplevde vi ligger ju inte i verksamhetsformen. Aktiebolaget är ju en effektiv verksamhetsform som fungerar för stort och smått och för alla möjliga och omöjliga branscher. Och det har funnits i Sverige mer än 150 år och alltså fungerat bra. Vinstproblematiken är också av det slaget att det hjälper inte att förbjuda vinst. Därför att de som finns på marknaden är så kreativa så de har ju lärt sig om man ska skjutsa över vinsten till någon annanstans. Så att ett vinstförbud är bara plakatpolitik och slag i luften. Men däremot så var vi helt överens om det att det finns ett genuint problem. Och det problemet hänger samman med att marknadslogiken har fått överhanden. Alltså det finns en nästan religiös tro på att bara vi har marknader så blir det bra. Fri etablering och fri valfrihet, och blir allting väldigt bra. Det blir konkurrens och blir effektivitet. Och vi menar att det är en felaktig utgångspunkt. Effektivitet är bra i all sin ära, men man kan liksom inte överlåta den här typen av verksamhet till marknadskraft hur som helst. Det vi pläderar för det är att man måste staga upp systemet ganska rejält. Och vad vi säger då, alltså inför mycket, mycket tuffare sidorestriktioner på de friskolor som verkar i branschen. Och sidorestriktioner handlar ju då om exempelvis insyn. Det handlar om då vinsterna. Alltså provocerande vinster ska skolan behöva tvingas betala tillbaka. Det ska handla om sådant som rätt att etablera sig. Den här obegränsade rätten att etablera sig oavsett om detta är till stor skada för kommunen. Vi menar att det är en märklig förskjutning att det bara är en aktörs rättighet som ska beaktas och inte kommunen i övrigt. Så att det behövs ha en bättre balans där. Och vi tog upp en rad olika omständigheter. Så att kan man bara få liksom till stånd en bättre reglering, uppstramning av verksamheten, så är det till gagn för friskolan som sådana och för Skolverket som helhet. Och när du säger bättre reglering och till exempel ökad insyn, vad är det konkret du menar då? Är det Riksrevisionen som ska ha större insyn i skolans möjligheter att betygsätta eftersom betygsutsättning är en myndighetsutövning, eller vad är du ute efter? Ja, alltså när det gäller betygsättning så är det närmast bisarrt detta, för det är myndighetsutövning och friskolan sorterar ju inte under förvaltningslagen när det gäller sin myndighetsutövning, så det är ju märkligt. När det gäller insynen i övrigt så vet vi också att lagen om offentlighetssekretess gäller inte privata aktörer. Nu finns det proposition till riksdagen och man försöker hitta kompromisser. Detta att komma in och se hur man använder pengarna, finns ingen sån rättighet heller. Utan att friskolan ska ha så mycket pengar så de kan klara av sin verksamhet. Men hur man använder sina pengar, om man använder för subversiv verksamhet i Afrika eller om ledningen åker till några käcka turistparadis i Thailand, det kommer inte åt. Och det är så många miljarder det handlar om, så man tycker det är märkligt att skattemedel kan användas på det här sättet utan skattekollektivt har möjlighet till insyn. Så det finns alltså en rad olika frågeställningar som så här, vi är inte villiga att ge svar på hur var man landar någonstans, utan vi överlåter till de politiska partierna och kanske till lärarnas riksförbund och lärarförbundet liknande, att resonera kring hur ska vi göra för det här ska bli bra. Men vår slutsats är börja om, släng det gamla, det går inte, börja om från början. Då vänder jag mig då till representanten för de politiska partierna, Lars Hjälmered. Hur resonerar du kring detta? Ja, jag hade ju förmånen att vara med på Lärarnas Riksförbunds rapportsläpp när det här diskuterades för några veckor. Och jag ska säga väldigt kort, det här är ju kärnan apropå valdebatt. Att, jag menar, här har vi en stor del av, apropå föregående fråga då, mycket av diskussionen kring detta marknadsskola, demokratisk kontroll, valfrihet och sånt där. Och som vi kommer ha nu in mot valet, och så kommer vi ha en diskussion därefter som snarare är fokus ett antal år, hoppas jag, på reformer och utveckling. Jag ska inte göra mig till tals för alla. Jag ska säga att vår uppfattning i Moderaterna, och här finns ju en så att säga, gemensam nämnare mellan vad Ann-Marie Pålsson säger och vad som står i boken, det vill säga i praktiken att så att säga, det kan få fel drivkrafter. Jag tror att i boken pratar man om att man så att säga, marknadsför på andra kriterier än kvalitet. Och det är bara att erkänna att, så, att säga, det, så har det kommit att bli i många fall. Och det är inte rimligt att det är på det sättet. Vi så här, erkänner villigt att det har varit för lätt att starta en friskola. Jag tror att Ann-Marie Pålsson har helt rätt till exempel i frågan om insyn. Idag till exempel så anser man att sådana saker som betygssättning
kan vara kurspåverkande information och inte behöver offentliggöras. Så det är för mig en fullständigt befälld inställning när vi använder skattepengar. Så att vi menar att det finns en serie skäl att styra upp detta, ska jag säga. Inspektionen lika så. Och den tror vi också måste bli tuffare och vassare. Man kanske inte ska gradera så att säga, skolor, både offentliga och fristående, utifrån vad är, ja, vilken kvalitet de ligger på ett helt annat sätt. Och koppla det, menar vi, till vi möjlighet att ta ut vinst. Det är ju några av våra idéer i detta. Så, och det hoppas vi kunna jobba vidare med in mot och efter nästa val. Magnus Henriksson, du är ju precis som Ann-Marie Pålsson också nationalekonom. Hur ser du på den här frågan? Alltså, vi är väl inne på 31:a året med friskolereformen. Och grundproblemet är att man har ju inte skött det här överhuvudtaget. Det är som att socialdemokratiska regeringen har inte velat att det skulle bli bra, och borgerliga regeringen har verkar ha varit naiva och låtit företagen få fritt spelrum. Och nu står vi där med kanske uppåt 20% av alla gymnasister går i aktiebolagsskolor. Det är klart att det blir att ta över de här, att de försvinner eller tas över kommunalt. Det managementproblem som det handlar om, det blir lite, skulle jag säga, nästan olösbart. Så att ett antal saker med upp, och det är bara i aktiebolagsskolor som vi kan få in kapital för att starta friskolor i praktiken. Det är väldigt svårt med stiftelseskolor, det finns ju några, men idag att starta en stiftelseskola från scratch med alla regelverk som man ska följa, så det blir nästan inte. Det kan bli i Djursholm och det blir på Östermalm, och så sätter Bertil Hult in en halv miljard och sen så får överklassbarnen gå där. Men jag menar, det är väl inte det vi vill ska hända. Så att i den meningen, om vi vill ha någon expansion här, så är det antagligen aktiebolagsform, för där kan det komma in kapital, och då gäller det att se till att strama upp det, som Ann-Marie säger. Och sen menar jag också att upphandling är ju inte tillåtet. På äldreomsorg är det bara upphandling där det är lämpligt med kundval, medan på skolan så är det bara kundval. Men om Malmö kommun inte klarar av att driva Rosengårdsskolan, varför kan man inte göra som att Capio driver ett sjukhus på Kungsholmen? En privat aktör skulle kunna åta sig att vi försöker göra det här, och sen kommer man överens om ett skolpeng. Men det är då inte lagligt. Istället är modellen i Sverige, den här ska läggas ner. Sen ska det startas en massa saker vid sidan om som ska konkurrera om de här eleverna, eller så ska de bussas någon annanstans. Och där, det tycker jag är det första, självklarheten, en upphandlingsmöjlighet när kommunen inte själv klarar av att driva en skola. Det har blivit dags att börja runda av dagens seminarium, men innan ni alla får säga ett sista ord undrar jag om vi har publikfrågor gällande just marknadiseringen av skolan. Nej, inte just nu. Jo, där. Jag skulle bara vilja kommentera det här påståendet att vi har en fri etableringsrätt för friskolor i Sverige. Det kan ju inte få stå oemotsagt. Vi har en väldigt skarp granskning av de friskolor som ansöker om tillstånd. Ägar- och ledningsprövningen infördes ju 2019, och sedan dess så har ju antalet friskolor som har fått möjlighet att starta kraftigt begränsats, och i princip är det ju idag bara de stora etablerade koncernerna som får tillstånd att växa, vilket är en effekt av de mycket, mycket tuffare kraven som ställs för att man ska få starta en friskola, vilket också leder till att de små som då skulle vilja göra detta har praktiken ingen som helst möjlighet. Och det är en effekt av de politiska besluten som har tagits i riksdagen. Ann-Marie Pålsson, vi har ingen fri etableringsrätt, säger Olle Hammeltoft. Jo, men det har vi visst det. Givet att man uppfyller de relativt lågt ställda kraven som Skolinspektionen satt upp. Det är inte så att kommunen kan bromsa etableringen, utan är du tillräckligt bra så får du tillstånd att starta. Så är det.